Medeltida berättelser. En fartfylld lärorik radioserie för unga pojkar. Avsnitt 17. Den besvärliga praon. Rikets klosterskolor hade beslutat om en gemensam praovecka så att alla barnen skulle få lära sig arbetslivets svåra verklighet. Dessutom hade lärarna ont i ryggen av all aga de tvingades ge hela tiden och ville vila ut sig. Vad jätta konstigt. Den enda som inte fått tag i någon praoplats var den bortkämda flickan Pelsa som inte orkat söka eftersom hon var i puberteten och fördrev sina dagar med att läsa Okej och lyssna på Kent. Jag var länge ensam enda barnen. Jocke Berg är den enda som förstår mig. Nu var goda råd redan dyra och något måste göras. Hennes mor, som var god vän med kungen och drottningen eftersom hon kunde jojka, frågade om inte flickan Pelsa kunde få prya vid hovet. Och det passade utmärkt. Flickan Pelsa skulle alltså köta alla kungens uppgifter under en vecka medan kungen reste till Sälen för att kida, pöka och vila ut sig. Flickan Pelsa satte sig tjurigt på tronen trots att hon helst hade velat kolla Lunar Storm och lyssna på Kent. Hennes främsta uppgift bestod i att ta emot alla människor som kommit för att söka hjälp eller beklaga sig åt kungen. Först in var bonden Pulpul som var besviken på att det kungliga stödet till lantbrukarna uteblivit de senaste åren, då pengarna istället används till att upprätthålla den kungliga trampolinorkestern. Flickan Pelsa suckade åt klagomålet och förkunnade likgiltigt att bonden Pulpul skulle avrättas. Koka honom i olja! Näst kom smeden Roxette som krävde betalt för den 8-tons staty föreställande rökt sik som kungen beställt i fyllan. Flickan Pelsa himlade med ögonen och lät smeden Roxette rakas och slängas i väggen tills väggen gick sönder. Bröstbysta bambubuljong, den kungliga provsmakarinnan, kom in och meddelade att maten var klar. Men då fick flickan Pelsa plötslig anorexi och vägrade äta. Provsmakarinnan insisterade, men då lät flickan Pelsa slänga hela kökspersonalen åt fanders. Och så fortsatte det hela veckan ut. Flickan Pelsa avrättade till höger och vänster. Till och med avrättaren blev avrättad för att han inte avrättade rätt. När kungen kom tillbaka från sin resa fann han att riket var öde, ty alla var avrättade. Kungen blev ursinnig och förkunnade att aldrig förr hade hovet haft en så dålig prao. I prao-rapporten som skulle lämnas till skolan skrev kungen bara svordomar och obscena tecken. Lärarna satte flickan Pelsa i skambron där hon lyssnade på Kent, läste Linda Skugge och bloggade deprimerande flicktexter tills hon exploderade. Men vad hände med smeden Roxette? Han red till stan, blev frustrerad och uppfann autobahn. Medeltida berättelser presenterades av Utbildningsstyrelsen.